Du kan göra en kursyta på Canvas som är avsedd för öppen information, alltså en kursyta där man inte behöver vara inloggad, och det går att använda om du till exempel behöver lägga ut mycket information långt innan kursstart. Det som är viktigt att veta är att det enbart funkar för just information. Det går inte att låta besökarna föra diskussioner, besvara quizar eller liknande. Och i Högskolan Kristianstads system så kan du heller inte lägga till studenter i egenskapade kurser. Du börjar med att göra en helt ny tom kurs. Och här tycker jag det är smidigt att faktiskt sätta samma både kursnamn och kurskod, så finns det inget utrymme för missförstånd. Det allra enklaste nu är att använda en mall som hjälper dig att få inställningarna rätt. Och jag ska börja med att visa hur du använder mallen, och sen mot slutet kommer jag visa hur du gör om du hellre vill göra inställningarna själv. Mallen hittar du genom att klicka på Commons-knappen. Och här kan du förslagsvis söka på HKR. Och här hittar vi den. Den heter Mall för öppen informationssida. När du har hittat mallen så klickar du på den. Och du får en liten förhandsvisning här så du ser vad mallen innehåller. Och sen går du ut här i kanten och så väljer du Importera, ladda ner. Och så letar du i din lista över kurser tills du hittar kursen du nyss skapade. Här har jag den. Och sen går du längst ner och så väljer du Importera till kurs. Nu är det bara att ha tålamod och vänta i några minuter, för det tar en liten stund innan den kommer in i kursen. Sen går du till kursen antingen direkt här via kurser eller via alla kurser. Och här ser jag att jag har fått in mallen. Och sen är det faktiskt bara att jobba precis som i en vanlig kurs. Du kan gå via moduler. Och här finns en färdig modul som heter Kursinformation där du kan lägga till nya saker. Och tänk nu här på att även om det så att säga går att lägga till uppgifter och quizar så kommer de inte att fungera. Så håll dig till att enbart lägga till filer eller sidor, det du trivs med att jobba med. Om det är många filer som ska läggas till så rekommenderar jag att du skapar mappar. Kursplatsens startsida behöver du också redigera, så gå till Hem och så klicka på Redigera-knappen. Och sen raderar du texten härifrån och lägger till din egen text. Längst nere finns två rader med knappar, en rad på svenska och en rad på engelska. Och du kan smidigt radera de som du inte vill ha. Klicka på dem och tryck delete. Och du kan givetvis radera alla knapparna om du vill det. De är inte nödvändiga, de finns där bara för att underlätta för dig. Allra längst ner så klickar du på spara. Och sen finns det en oerhört viktig sak, och det är att du också måste publicera kursen. Så du klickar på Hem. Och här måste du publicera. Och nu är den här sidan färdig, och det är den här adressen du ska lämna ut till de som behöver information. Men nu rekommenderar jag mycket varmt att du testar den här länken i en webbläsare där du inte är inloggad på Canvas. Jag brukar göra det i Firefox, för där är jag aldrig inloggad. Och här kan jag nu se och testa hur sidan funkar när man inte är inloggad. Jag ska avsluta med att visa vilka inställningar mallen gör, så vet du vad det är du ska ställa in ifall du väljer att göra det här helt utan mall. Och det är egentligen tre grejer som är viktiga här. Så jag klickar på inställningar. Och det första och kanske allra viktigaste, det är att det här fältet, synlighet, är ändrat till offentlig. Det andra som är lite mindre viktigt, det är att här nere på fler alternativ så plockar mallen bort den bocken som gör att man visar meddelanden på startsidan. Och det är mest för att inte du själv ska bli lurad, för att meddelanden kommer inte att fungera i en sån här kurs. Utan det kräver att det finns registrerade studenter i kursen, vilket det ju alltså inte kommer att kunna göra. Och den tredje saken mallen gör, det är att den anpassar navigeringen så att enbart det som kommer att fungera ska synas i navigeringen. Du ser att nästan allting är utgråat här. Och det gör man här för navigering genom att dra ner saker som inte ska synas i menyn för studenter och för oinloggade. Och sen spara navigeringen. Du ser förresten här att HKR-verktyg är avaktiverat. Och skulle du behöva lägga till en kollega så kan du dra upp HKR-verktyg
till navigeringen och gå ner och spara och sen lägga till kollegan och sen gå tillbaka till navigeringen och ta bort HKR-verktyg igen. Lite mäckigt, men det går.